the kids with the pump top kicks. You better run, better run, faster than my bullet. I know a story about a boy, about a boy I used to know. It's kind of funny, you never guess, as he smokes a cigarette. Yeah.
nummer 40, 41, 42, 43, 47, 48, 49, 53, 55, 57, 61, 62 och 63. Kom igen! Utstråling. Bra, Klara! Vi väntar in på att folk sätter sig ner. Ner på knä bara, inte jag. Prisutdelning. Och det är Disco Solo Silver Junior 3. På en tredje plats dansar 231 Julia Parisi från dansaren Liljeholmen. Andra platsen 237 Alice Engström från Stockholm Dansskola. Också på pallen 200 är Disco Solo Gold Junior 4. Tredjeplatsen går till 541 Matilda Bolin från Stockholm Dansskola.
andra platsen 525. It's kind of funny, you never guess, as he smokes a cigarette. Min barkompis. Ja, men snart är kvar. Men nu är det lite paus. It's just a mess, another cowboy in distress. I wish that inte mer här. Nej, ta inte mer här.
tredje plats har vi 803, Alva och Tyra ifrån Ackes. På andra plats nummer 800, Klara och Sahara från Stockholm Dance Crew. Och högst upp på pallen nummer 811, Lova och Matilda ifrån Stockholm Dance Crew. Nelly och Tyra ifrån Kalmar Dance Studio. På andra plats 935, Elin och Tilda från Kalmar Dance Studio. Och högst upp på paljen nummer 926, Elin och Tilda från Stockholm Dance Studio. Ett bänk, jag jobbar på en knapp på Viga, fru. Men ingen var.